Ja, Micke, för att känna på gräset här på Tele2 Arena, vad tycker du? Jo, men det känns bra. Nu är det som sagt precis nylagt, då är det lite speciellt, men det kommer bli jättebra konstgräs, absolut. Hur känner du konstgräs, naturgräs? Men, vad ska man säga, en perfekt naturgräsmatta, det är det bästa, men det här känns ändå som att det var enda lösningen. Nu när det kommer vara två lag som ska spela här och det kommer vara massor med andra evenemang och konstgräsplanen har ändå utvecklats så pass mycket så att det kommer bli bra. Du har ju varit inne på det redan tidigare men aldrig från det här perspektivet så att säga. Hur är intrycket? Ja, men den är häftig, det är den ju. Den är ändå kompakt liksom. Det känns som att det kan bli grymt tryck här inne. Det är jättefina arena, absolut. Det har hänt väldigt mycket sen vi var här senast för kolla. Det är kul att se. Man känner att det börjar närma sig nu. Precis, bara ett par matcher kvar på Söderstadion och sen har du flytt hit. Känslor inför det? Det är lite blandat. Det ska bli vemodigt att lämna Söderstadion och veta att det bara är några få matcher kvar. Men sen är det klart att nu när man är här inne och ser hur fin den har blivit och ja, hur bra den har blivit verkligen, så det är klart att det ska bli jättekul att komma hit och spela sen också. Bakom din rygg här så ser vi långsidan, kurvan och kortsidan som ska bli Bajenklackens del av arenan. Vad har du för förväntningar på dem? Nej, men det är alltså, det kommer bli häftigt såklart. Alltså, det kommer bli ett jäkla tryck. Jag har förväntningar att vi kommer prestera bra resultat och att det kommer vara mycket folk och vi spelar bra fotboll. Att det verkligen blir vår arena där. Och det är jag övertygad om att det kommer bli. Thank you.